Då har vi nöjet att få ta del av den klokskap som panelen här representerar. Och det är så att civilministern hade missuppfattat tiden. Och han kommer att få titta på det här på streamad version. Ardalan, för det är naturligtvis så att mycket hamnar i hans knä. Men det innebär att vi får chans att fördjupa oss i denna förnämliga kvartetts visdom. Om ni börjar med att presentera, och du Marie som har givit en liten ett önskemål om att man kommer överens om gemensam referens eller vad vi menar innebörd av begreppet digital transformation. Du presenterar dig själv och berättar vad du menar med digital transformation och vad du anser vara det viktigaste syftet med det. Tusen tack. Hej allihopa. Jag heter då som sagt Marie Andevin och är författare och rådgivare inom digital transformation. Och jag hade en önskan när jag fick inbjudan till att vara med i paneldiskussionen, det är att vi kan berätta lite vad menar vi med digital transformation. Och då fick jag äran att börja. Det känns tacksamt. Digital transformation som vi diskuterar är alla de anpassningar som en verksamhet gör för att kunna vara konkurrenskraftig i en digitaliserad värld. Så då tänker jag att jag har inte besvarat båda frågorna. Liksom, vad är digital transformation? Det är en stor förändring. Vi måste anpassa oss och vi gör det för att kunna vara konkurrenskraftiga. Och för offentlig sektor så är att vara relevanta, som Göran pratade om tidigare. Är inte vi relevanta, då väljer vi som medborgare att ta och gå någon annanstans. Tack. Nästa. Thomas Broman. Fantastiskt, vad trevligt att vara här och se så många som är ute efter att skapa innovation. Jag skulle vilja bryta ner. Varifrån kommer du? Ja, förlåt. Jag kommer från Soprasteria, ett franskt konsultbolag. 1500 personer här i Skandinavien som jobbar med att hjälpa kunder att förflytta sig både inom transformation men kanske nedbrutet till digital effektivitet. Att göra saker lite effektivare med hjälp av digitaliseringen. Och är det det som du tycker är huvudsyftet, effektivare, om du formulerar det som är den största vinsten? Jag tror att det handlar om användarnytta. Utav att kapitalisera på den datan och informationen som vi har och göra en enklare åtkommen för medborgaren och användaren och sätta det i perspektiv ifrån att förenkla och effektivisera vår vardag. Vi har ju innovationer som har gjort det här många gånger och vi med myndigheter och övrig verksamhet har en väldigt lång väg att gå. Vi gör det lilla, kanske en snygg app eller en snygg webbsida. Vi jobbar inte nerifrån och uppriktigt i organisationen. Så jag kan ha en organisation som har en enkelt möte med en kund, medarbetare, medborgare i en applikation, i en app. Men i själva verksamheten så har man inte effektiviserat den överhuvudtaget. Den ser fortfarande likadan ut och det är nog ett problem som vi har inom myndighetsvärlden. Vi gör samma sak fortfarande. Vi ändrar oss inte ett dugg inifrån och ut. Vi kommer efter lunch att möta de nominerade för E-Diamond Awards och då är det ofta just det som är kännetecknande, att man har utvecklat sina tjänster tillsammans med brukarna och genom hela ledet för att det ska vara hållbart och framgångsrikt. Hanna, om du presenterar dig också, tack. Hanna Stjärne heter jag. Jag är vd för SVT. Och för mig är digital transformation ett medel. Och om det överhuvudtaget ska vara möjligt så måste jag jobba med att hela tiden förstå vad målet är. Och för mig är målet att förstå i grunden vad människor, för SVT är till för människor. Att förstå vad människor verkligen behöver. Om jag förstår det i grunden, om jag förstår deras behov i grunden, så blir konsekvensen av det i den tid vi lever att jag måste jobba med digital transformation. När vi lever i en tid som är historisk på många olika sätt, som Göran var inne på, men bland annat är historisk på det sättet att 1,5-åringar är medvetna mediekonsumenter. 1,5-åringar väljer idag själva vad de vill titta på. De kan inte använda fjärrkontrollen till tvn, men de kan swipa. Och de gör det. Då måste ju vi som mediebolag fundera på hur hjälper vi dem med deras behov? Hur ser våra tjänster ut? Hur berättar vi det vi vill berätta? Hur får vi input ifrån dem? Hur tar vi in det från en 1,5-åring? Det är för oss en helt ny situation och jag kan lova er att det kräver digital transformation.
Och kräver det av dig som ledare att du får ha ovanligt mycket kontakt, tycker du, med yttervärlden utanför din egen organisation? Vi jobbar väldigt mycket med användningstester. Och häromdagen när jag kom upp och skulle gå in på mitt kontor och passerade vårt styrelserum, då satt ett gäng unga där och testade Barnplay, SVT Play för barn, på olika paddor. Och vi jobbar väldigt mycket med den typen av tester, så mycket att just den dagen så alla rum där de brukar sitta fulla. Och där de smugit upp och tagit plats i ledningskorridoren. Och jag går ner så ofta jag kan för att sitta med och se hur använder de tjänster vi gör. Vad drar våra utvecklare, våra journalister för slutsatser av det? Och vad kan jag lära mig? För är det någonting vi vet så är det att ungas sätt att konsumera medier idag, ungas sätt att ta del av information, de behov som de har, kommer att prägla alla våra jobb. Och jobbar man med barnutbud som vi gör på SVT så präglar det redan idag. Det finns ju ytterligare ett perspektiv apropå det som Göran började med skillnaden när man kunde tro eller valde att tro på sin lokala tidning. Jag kommer ihåg att Staffan Heimersson brukade säga att Sverige har västvärldens effektivaste inrikespropaganda, för vi tror att sanningen kommer alltid fram och vi har liksom en unik tilltro till myndigheter och staten och allt det här som vi har att falla tillbaks på, samtidigt som desinformation väller över oss. Jag hörde just en herre från Försvarsmakten i fredag säga hur de hade tagit en sekvens från lokalnyheterna på SVT på Gotland, där det var en man från Länsstyrelsen som pekade på Gotland var naturreservaten var på en karta. Och så dubbade de det på ryska med att här ska de nya NATO-baserna ligga. Och jag menar, det är den här typen vi måste förhålla oss till, att vi blir mycket mer kritiska i vår lilla kling- och klangvärld där man talar sanning och man står för sitt ord och sådär. Några tankar på den aspekten, för det handlar ju väldigt mycket om att bli en kritisk tolkare och utifrån alla de förslag man kommer att få uppvaktas av som ledare också. Ja, jag tror att det här är en väldigt tydlig klasskillnad i framtiden. Alltså du kommer att översköljas av information. Mm. Förmågan att sovra, bedöma kan mycket väl komma att vara en väldigt tydlig markör. Och jag tycker jag nog ser det redan i den amerikanska valrörelsen, det är så. Och digital rättvisa skulle jag vilja fundera över, hur den ut. Och det andra är integritet i det här sammanhanget. Hur nära kommer jag avsändaren? Hur pass mycket vet avsändaren om mig när de skickar iväg det hela? Jag blir väldigt störd när jag börjar på att få saker och ting till min egen dator som jag hajar beror på att jag har sökt på några sidor. Och så där. Vart går den där gränsen? Blir det så att den framtida överklassen i samhället, de finns utanför de här systemen och har sina egna exklusiva sätt att dokumentera sitt liv och skydda sina pengar och driva sin kommunikation. I det här finns en stor massa människor som föses av någon slags digital revolution som präglas av starka kommersiella krafter. Det där skulle jag vilja reflektera lite över. Jag kan inte bedöma om jag har rätt eller fel, men jag tror att det ligger en fara. Samtidigt är jag enormt angelägen om att vi på landet också ska ha våra fibrer. Det är mycket paradoxer i den här världen, det är det verkligen. Hanna? Du. Jag ska säga, Göran, att jag är inte lika orolig som du var när du berättade om att tala för publik, att du blir orolig när människor tar upp sina mobiltelefoner. Jag tycker att det är bra, därför att jag tänker att min uppgift i ett digitalt tid, när jag ser att människor tar upp mobiltelefonerna, det är ju att känna av, tittar de på något annat? Eller är det så att de i själva verket är så intresserade att de antecknar? Eller berättar vidare om det som jag har talat om på sociala medier? Eller kanske till och med livesänder? Kan det vara så? För vi lever ju i en tid...
där människor använder sig av de här redskapen på nya sätt. Häromdagen upptäckte jag att min 10-åring hade livesänt hemifrån hela helgen. Så att vi lever i en tid när rörlig bild och när digitala medier är liksom också ett sätt att kommunicera vidare. Och det är ett mått på att det du faktiskt säger är intressant är att människor väljer att kommunicera det vidare. Och det tror jag att man ska ha med sig. Annars håller jag med dig om farhågorna. Och jag delar rätt många av dem. Och när jag tänker på SVTs roll så tänker jag att vi har en tydlig roll i att liksom ibland faktiskt stå för någon sorts sans och balans. Och det här är en jätteomställning i grunden, det som sker på många plan för journalister. För vi är ju vana vid att vi tar reda på hur det är och sen berättar vi det. Vi gör en sammanfattning varje dag. Titta på Aktuellt, titta på Rapport. Du får en sammanfattning av, liksom, så kvalificerad som vi förmår göra den, av vad som har hänt i Sverige och världen och hur det kan kopplas ihop med varann. Men nu lever vi i en tid där just informationen sköljer över oss direkt. Där ni kan sitta och livesända det vi säger just nu. Och där informationen sprids så blixtsnabbt och också desinformationen sprids lika snabbt. Och det här är en stor omställning för journalister. För att någonstans, som det var i våras, när vi plötsligt får börja märka i digitala medieflöden att det ryker på flygplatsen i Bryssel. Kraftig rökutveckling på flygplatsen i Bryssel. Då drar igång en enorm flod av information av olika slag. Och en enorm flod av desinformation och konspirationsteorier och tolkningar av vad det här är. Där ser jag vår roll som att finnas där som någon att hålla i handen. Och inte så där tvärsäkert som journalister har varit tidigare att säga vi vet vad som har hänt. Utan snarare säga vi ser också att det ryker på Saventem. Vi är fast beslutna om att försöka hjälpa till och ta reda på vad det är som har hänt. Och till min hjälp säger Katarina Sandström eller Cecilia Gralde eller Anders Holmberg eller någon av de andra duktiga studiereporterna på SVT, så säger jag, till min hjälp så har jag redaktioner på 33 platser runt om i landet. Jag har korrespondenter på 15 platser i världen och jag har er. Skicka in era frågor. Jag ska göra allt jag kan för att ta reda på det här. Och så bitvis, gradvis, så försöker man sortera och hjälpa människor att sortera det enorma flödet av information och desinformation. Och den rollen tror jag är viktigare och viktigare. Och den spelar ju också in i det som du säger, Göran, när det gäller källkritiken. För att sitta och följa en sån sändning där man får höra kunniga utrikesmedarbetare säga det här vet vi och det här vet vi inte. Det är faktiskt en live-lektion med källkritik. En sak innan vi går tillbaka till de här två som är väldigt erfarna med där det gäller, du säger att som ledare för transformationen som pågår så är symbolhandlingar väldigt viktiga. Säg bara något om det. När jag kom in min första dag på SVT och kom in i rummet där SVTs vd har suttit i decennier så fanns det en skärm på rummet. Det fanns en tv-skärm och där gick ettan. Då bestämde jag för att mitt första beslut är att jag ska sätta in en till. Och där har vi SVT Play. Och jag tror att man inte ska underskatta den här typen av symbolhandlingar faktiskt i en transformation. För när jag tänker på mitt uppdrag på ett stort bolag så är det ju svårt naturligtvis på flera sätt. Och en svårighet är att jag jobbar ju med att faktiskt ändra kursen på en oljetanker. Och det tror jag ganska många kan känna sig igen i. Man jobbar med en stor organisation och det handlar om att få en hel organisation att faktiskt röra sig. Samtidigt så ska jag också jobba med resebåtar. För jag måste ha förmågan att faktiskt låta några springa före. Alla kan inte ha oljetankartempot. Men alla ska ju någonstans med. Och då måste jag också kunna jobba med resebåtarna parallellt. Och det där är en utmaning som ledare. Och när vi till exempel ser att 1,5-åringar är medvetna mediekonsumenter så har jag valt att låta vår barn- och ungdomsredaktion vara en sån resebåt. Som får springa före, som får testa idéer, som får vara ganska vildsint och på många sätt faktiskt utmana alla våra befintliga strukturer. För att testa nya sätt att jobba och hitta de bra idéer. Då plockar vi in dem till oljetanken. Och är det så att de hittar idéer som faktiskt inte funkar, då vet vi ju det. Då kan vi lägga ner den tanken. Alla borde ha en barn- och ungdomsredaktion helt enkelt som kommer lite nya pigga. Det har vi ju redan förstått att det inte sällan kommer någon jättebegåvad
till och med hacker kommer med nya idéer eller rundar massa hörn för att man inte är fast i det här. Så att det är verkligen säkert möjligt att inspireras på många sätt. Marie, vad tänker du som då verkligen har fokuserat och skrivit din bok om att leda digital transformation? Vad har du för råd till ledarna här? Oj, det var en jättestor fråga. Men först vill jag bara gripa an det Hanna säger. Alltså, det är jätteviktigt det här med att ha en ska man säga, en mer snabbfotad del. Men det är jättesvårt att få till det. Det är jättesvårt att få till det. För då krävs det ju en kulturförändring. Mm. Och var börjar kulturförändringen någonstans? Leva som man lär. Det börjar ju med symbolhandlingarna. Ett exempel om man jobbar lite mer i mera formellt och alla har kostym och dresscode så. Men om den som är ledare ändå kommer in i jeans och en t-shirt, då händer det någonting på kontoret. Mm. Och det är det här vi måste få till, att bryta de här strukturerna. Mm. Hur får vi till den här kulturförändringen? Vissa pratar om den här en liksom tillitskultur, att man får göra fel, man måste få misslyckas. Andra pratar om här med innovationskultur. Och då vill jag direkt ställa frågan, hur många av er som ledare börjar med när du får en fråga, oj vi skulle vilja göra det här, hur många av er säger ja? Upp med händerna. Ja, det var inte många. Och här börjar det, att våga säga ja. Men hur vågar vi säga ja då, som ledare? Då vill jag nästan så här bolla över bollen tillbaka till Hanna, för ni är ju, har gjort det och ni lever den. Men det krävs ju mod, det kräver tillit, men det krävs jättemycket utifrån både de som, ska vi säga, ägarna att tillåta att man får göra den här delen. Förlåt. Och det gäller att riva strukturerna. Silos, vi pratade om det tidigare idag. Jobba tvärs över gränserna. Nu känner jag, nu pratar jag vitt och brett, men det är just den här, ett råd till er att börja, ni kanske inte ska säga ja i övermorgon när ni kommer tillbaka, men ni kan börja tänka ja, och så säger ni lite ja, nej, en god idé, men börja och säg ja där. Tack. Jag ska passa på att bara fråga, för den alerta publiken har önskat sig att vi streamar eller att vi visar på skärmarna panelen så att det syns bättre. Jag vet inte om det är möjligt, men jag framför den kloka önskan. Då skulle jag vilja höra, Thomas, du, just det här med innovationsperspektivkulturen har du arbetat en hel del med. Berätta. Ja, vi har ju försökt att skapa förutsättningarna för att hitta lite grann den här drivkraften för att faktiskt uppnå innovation och titta på hur man kan göra det lite enklare och var man kanske kan börja titta någonstans, men också lite grann mer utifrån ett strukturkapital, att man skapar faktiskt förutsättningar för, vi pratar om det här, man måste våga misslyckas och vi måste få in lite kapital, vi måste få in nya idéer och sådana saker. Och enklast är ju att börja göra en omvärldsbevakning som vi har hört väldigt mycket om här idag, och tydligheten sitter ju om att ta SMHI som exempel som har gjort samma sak i 40 år och de gör tweakarna här lite bättre varje år och sen så helt plötsligt släpper man ut data så kommer någon som på 3 veckor revolutionerar den delen. Mm. Det är inte farligt att göra de sakerna, det är inte farligt att släppa in idéerna här. Men det är 2 saker som vi kopplar ihop igen. Det som vi pratade om, det här med sociala medierna som jag ser som en förutsättning faktiskt för att vi ska kunna bygga en bättre myndighet, en bättre relation med våra kunder. För de pratar med varandra. Den strömmen av sociala medier hjälper oss att faktiskt göra våran leverans bättre oavsett om vi heter Husqvarna, Electrolux, Volvo eller Migrationsverket eller Arbetsförmedlingen. Men en sak som vi lyckas med och ser väldigt tydligt i, det är 2 saker när det handlar om att digitalisera en verksamhet och en del av verksamheten, så börjar där det är minst digitaliserat. Skit i IT, för IT fungerar alldeles utmärkt, men det är tråkigt, det går långsamt. Leta på andra områden där man har försörjning av någonting. Vi kan ha fastighetshantering, godshantering, vi kan ha facilitetshantering, möteservice och sådana saker, vaktmästare som springer omkring med papper och penna eller e-mail som maximal digitalisering.
Lyft dem till en ny nivå. Det kommer också få IT att vilja utvecklas till en ny nivå. Det här har vi gjort på ett par ställen, det fungerar utmärkt. Så helt plötsligt står IT och knackar på dörren. Vi vill också vara med. Men skapandet av detta ligger i en sak. Det är tillbaka till att skapa förutsättningar för innovation. Hur gör man det enklast? Sätt en budget på att få misslyckats. Sätt en budget på att 10 misslyckanden ger oss en ny innovation. Garanterat, det händer varje gång. De stora bolagen som transformeras digitalt, de har gjort det här. Vi vet ju Google allihopa. De här. Vad gör de? Innovation, innovation. Misslyckas. Hur många här inne har satt upp en budget där vi ska gå ut och göra nya saker? Och att det är okej att misslyckas. Och vet du vad? Vi har pengar avsett för att göra det. Hur många har satt en sån budget en gång? Eller har den? En. Ja, tre. Bra. Där tror jag vi kan börja också för att få en snabb effekt. Att våga göra det, men det måste finnas en liten slant på det. Viktigt i det dock är att det är där man ska också lägga tiden på att dokumentera felen. Och man styr det lika hårt som man styr sina projekt, vad det är för någonting. Men styr den informationsinsamlingen från misslyckandena. När vi bara tittar på dem i plenum sen så ser jag, wow, det där gick inget bra, det där gick bra. Det där, så gör vi. Och det är oftast en helt annan riktning än vad man faktiskt började. Det skapar innovation inifrån. En association innan Göran kommer in där, att jag hörde förra veckan en ung vd. Han sa att varje första måndagen varje månad har vi fuck up Monday, ursäkta mitt språk. Och där berättar vi alla våra misslyckanden. Jag berättar alltid först och han vad jag kvaddat den här veckan. Och sen så får alla dela, det här klantade jag till och det här var en tabbe. Och det blir sånt härligt klimat. Fuck up Monday är en önsketid för väldigt många. Det skulle du säkert inte behöva det göra, men du associerar till någonting. Nej, jag bara associerade när jag hörde resonemanget om rätten att misslyckas. Ja. Självklart, det måste finnas. Men. Och det var misslyckandet ihop med någon slags budgettänk som fick mig att gå igång. Jag har genom åren haft lite insyn också i andra sektorer än bara den offentliga sektorn. Och jag ser ju hur ohyggligt mycket dåliga pengar man kastar på att utveckla nya system som är digitala. Det är miljarder som investeras och där misslyckas man friskt, det kan jag försäkra. Det kan gå till finansiella sektorn exempelvis. Och det har inte offentlig sektor råd med. Det är bara så. Det är skattebetalarnas pengar vi sysslar med och där får vi se till så att vi misslyckas på fritid så att säga. Inte i tjänsten. Men ansatsen att vara öppen, sökande, intellektuell, ja. Men se upp för alla dessa konsulter som ju också naturligtvis ska räga pengar. Det är deras professionalism som kommer till, självklart. Jag är själv numera konsult. Ja, watch out! Ja, precis. Jag är nyanserad. Självklart. Men, ni ska ju också veta va, att ni kommer att ha beslutsfattare i offentlig sektor som är väldigt okunniga omkring det ni sysslar med. De litar på er. De kommer att lyssna på er. Och det går säkert att driva igenom rätt stora projekt. Men det går inte att komma tillbaka en andra gång och få pengar för samma sak en gång till. Så det gäller att man lyckas. Det gäller att välja sina rådgivare med omsorg. Marie, det har kliat, kokat till ja, dig nu. Jag måste sticka in och säga någonting här. Nej, men just det här att våga misslyckas är ju en lärande process. Och det är det vi är ute efter. Att man lär sig. Och vad är det man då premierar? För om vi ska kunna, alltså reimagine. Om ni har krav på att ni ska sänka 50% av era omkostnader, då kanske det är så att vi måste tänka helt om. Och då är det här en lärandeprocess. Och då vill jag ställa frågan, hur många premierar den här lärandeprocessen? Fuck up Mondays är ju ett sätt att premiera att våga göra någonting. Premierar ni lite misslyckanden? En, två, tre? Ja, det här är kulturen. Så det här är jätteviktigt. Att ta med. Tack. Thomas, du ville också försvara din tes. Nej, men försvara tesen. Nej, det behöver du inte göra. Det är absolut inte att göra. Nej. Jag skojar. Ja. Men jag tror att det handlar inte om att sätta av pengar som ska driva en verksamhet till att faktiskt lyckas med att misslyckas. Jag tror att det handlar om att faktiskt skapa en liten dynamik
i en organisation som förutsätter faktiskt att man faktiskt får misslyckas. Det handlar inte om att man ska ställa om en verksamhet eller en fabrik, utan det handlar mer om hur kan vi ta det kapital som vi redan sitter på med förståelse för medarbetaren, förståelse för vår organisation, förståelse för vår medborgare där ute och sätta det i ett kontext och få det här flödet att fungera från slutanvändaren ner till myndigheten in till faktiskt IT som är en stor produktionsmotor idag för väldigt mycket av det vi gör. Att få effekt i det. Och det behöver inte vara kostsamt. Det handlar snarare bara om att göra lite annorlunda i små steg framåt och se får vi den här effekten. Men just det här med lärandet och det här med att misslyckande att vi behöver inte köra ett projekt på 12 månader eller 24 månader för att sen komma fram att vi gjorde fel. Det här handlar om små snabba saker. Mm. Det handlar om en idé som inte slår igenom. Det handlar om en funktion som inte blev samma sak. Ni har ju förändrats otroligt mycket på SVT, det här med agila utvecklingen med en liten tjänsteförbättring och hur man jobbar där. Det kan vi göra med myndigheten också. En liten funktion som ger ett litet mervärde. Bygg vidare på den. Men från ett slutanvändarperspektiv, medborgare, kund, tänk enkelt. Jag vill en funktion som hjälper mig att felanmäla någonting. Jag vill köpa en tågbiljett. Se till att du gör det enkelt där ute för användare. Det här spelar ingen roll faktiskt om det är en privat sektor, banksektor, finansinstituten eller om det är en myndighet. Så där behöver vi också jobba lite grann med att tänka simplicity som ett sånt himla bra amerikanskt engelskt ord som är svårt att översätta, men enkelhet. Men gör det här med två saker också. Involvering av personalen. Men se till att ha kul. Det här är kul. Förändring är kul. Det är jobbigt, ja. Men idag står vi inför att det måste förändras väldigt mycket på det vi gör i den här sektorn. Och där kan ju gamification som är gjort för att spruta dopaminduschar, belöningsduschar i systemet användas mycket för att göra det kul. Kort kommentar av Marie och sen Hanna. Egentligen så var det egentligen redan sagt. Bra. Så egentligen vill jag bara över till er resa med SVT Play när ni var ute tidigt. Och hade ni inte gjort det, så hur många här hade kollat på SVT om inte SVT Play finns idag? Kan säga 80% av svenskarna tittar via traditionella tv-kanaler, ungefär ytterligare 10% via digitala bara. Nej, men jag tror, om jag tittar på mediebranschens utveckling, där har ju digitaliseringen varit inne och varit omvälvande väldigt tidigt. SVT Play fyller faktiskt 10 år i dagarna. Och där var SVT väldigt tidigt, före BBC. Och SVT Play är ju lite mamma till C-more via Play och alla andra tjänster som har kommit senare. Men då drevs digitalisering ofta av en person i ledningsgruppen. Mm. Det här är den digitala personen som driver. Mm. Nu är mediebranschen i en helt annan fas. Och om jag tittar på hur jag tror att jag behöver jobba med mina närmaste medarbetare de kommande åren så är det här ett lagarbete på ett helt annat sätt. Mm. Det är inte en person i ledningsgruppen som kan ha det, som kan ha liksom ensam, vara ensam om den hatten. Mm. Så när jag har gjort om en del i ledningsgruppen på SVT så är jag till exempel 2 personer som är ansvariga för utbudet nu. Och de har båda varit pionjärer i digital utveckling. Det är Lena Glaser som startade SVT Play och som var väldigt tidig, var före BBC till och med de tankarna. Det är Jan Helin som jag rekryterat från Aftonbladet som har gjort om Aftonbladet så att det faktiskt är ett av de mest framgångsrika exemplen på digitalisering i hela Europa. Det här är lite ovant för dem. För de har ju under liksom ett decennium ungefär levt med att vara liksom digitala gurun på sitt bolag. Mm. Och varit den som har sagt att det här är digitalisering. Så att det här när man sprider det ansvaret, det ställer både krav på personer som kanske inte har varit inne i den här typen av processer tidigare, men det ställer också krav på de som har varit inne i processerna, som är vana vid att äga dem. Och som är vana vid att jag säger det här och ingen säger emot. Mm. Men jag kan lova att när man har flera sådana personer med sig så blir det väldigt, väldigt intressanta diskussioner. Och jag tror att där någonstans så ligger vi nu och testar och försöker se vad är framtidens tv och vad är framtidens rörlig bild. Hur ser det ut? Marie, du talar också om att det gäller att kunna liksom identifiera mognadsgraderna i organisationen för att förstå vilken typ av ledarskap som krävs. Ja. Kan du utveckla lite runt det? Ja, absolut. Vi har identifierat att varje organisation går egentligen 3 mognadsfaser i sin digitala mognad. Och beroende på var man befinner sig någonstans, alltså är organisationen väldigt omogen, då handlar det ju mycket om de ska starta en sån här förändringsresa som det är, att samla kraft. Och då blir ju mitt ledarskap mera visionärt och få till det här engagemanget och få till det här varför-frågan. Varför ska jag ändra mitt sätt att jobba på? Det här har ju funkat jättebra och få till det.
Jobbar man organisationer som är mer mogna, där det handlar mer om nu ska vi effektivisera, nu ska vi implementera nya saker, när det nya kolliderar lite med det gamla, det uppstår jättemycket frustration och friktion i det här, då krävs ju ett annat typ av ledarskap som är med tydlighet visa vägen. Och samma också att vi kanske ska organisera oss på olika sätt beroende på var vi befinner oss någonstans. Men det absolut viktigaste för er som ledare när ni ska driva de här processerna, det är att era medarbetare kommer befinna sig själva i sin digitala mognad på olika liksom, ställen i sin mognadsresa. Och där har ju ni som ledare ett jätteansvar. Okej, hur kan jag hjälpa mina medarbetare att höja sin digitala mognad för att faktiskt i framtiden kunna, om jag ska vara krass, att kunna vara anställningsbara fortsatt? För vi kommer ju inte gå bort från att vara digitaliserade. Det kommer ju bara bli mer. Och då måste vi lyfta våra medarbetare och ge dem förutsättningar att kunna förkovra sig och vara med på den här resan. Kommentar? Är det så viktigt det du säger just nu med kompetensen och förmågan? För den finns både och i organisationer idag. Så jag ska säga två saker som är tydligt. Mitt ledarskap, det är lite grann mot den här visionära delen att driva de sakerna. Men det innebär att jag är bra på en sak. Men för att verkligen lyckas och nå i mål så handlar det om att bygga en organisation, ta in den kompetens som behövs för att verkligen främja målet. Jag kan inte göra allting själv. Men det andra som vi står inför är en jätteutmaning. Vi pratar rent kompetensmässigt sett inom hela offentlig sektor. Det är traditionell IT-produktion som den ser ut nu. Som den såg ut för ett par år sedan, men framförallt hur den kommer se ut i framtiden. Där väldigt mycket av den förmågan som vi har idag kommer vara helt obsolet. Det här kommer påverka otroligt många medarbetare, otroligt många människor. Och det här är också viktigt för en ledare här för att titta på vad har jag för kompetensbehov nu och vad har jag för kompetensbehov i framtiden och hur kan jag lyfta mina medarbetare på den här resan. Så kompetensförsörjning, kompetensutveckling av varje medarbetare är otroligt viktigt att titta på idag, för det kommer hända väldigt fort. Och en kommentar där, det är ju krasst. Vi vet ju inte vad för typ av kunskaper som vi måste ha om 5-10 år. Vi vet ju inte det. För den teknologiska utvecklingen går ju så fort. Så när vi tänker oss, eller skriver våra annonser på personer vi söker, så skriver vi dem utifrån en befintlig organisation vi har idag. Inte den som ska hantera vår business om 5-10 år. Och det här är också en jätteutmaning. Och där måste vi tillbaka till det här med lärande organisationer. Så hur skapar vi då förmågan hos våra medarbetare att själva också vara med och lyfta sig till någonting helt annat? Jag har en roll som inte fanns för 5 år sedan. Det är jättewow. Då måste jag bara få, jag älskar, jag har arbetat mycket med nordamerikanska indianer och deras ord för ledare, det är inte den som är högst upp i en hierarki utan den som har lång vision, den som kan visualisera det ännu icke hända inträffade och handla i deras on their behalf. Och det tycker jag är liksom det är en väldigt spännande tanke att kunna visualisera det som du säger, för nu är det ett slutord på gång. Vad tänker du då, Hanna? Nej, men när jag rekryterar så försöker jag tänka, okej, men den här delen av organisationen som den här personen ska leda, hur skulle den kunna se ut om 3 år? För att den person som jag rekryterar in till liksom en central befattning på SVT ska ju kunna blomma ut någonstans om 3 år. Om jag plockar in någon utifrån så ska den måste ta ett tag att lära sig organisationen, men den ska kunna driva fram och komma liksom till sin rätt om 3 år. Då måste jag ha minst den horisonten när jag tänker framåt. Vad är det som krävs? Och du måste vara väldigt visionär. Ja, vilken potential har den här personen. Men sen tror jag också, jag jobbar ju på ett företag som är vant vid att så här, alla som jobbar med tv, de vill inte jobba någon annanstans, som vill helst vara hos oss. Och det har nog präglat en del hur vi har rekryterat. Jag tänkte ibland att jag ska gå tillbaka och titta på så här, hur annonser sett ut genom åren, för jag tror att det syns. Vi har varit vana vid att någonstans så är det här en magnet och alla som vill någonting riktigt med tv, de vill vara hos oss. Men om jag säger alla som vill någonting riktigt digitalt, vill de vara på SVT? Det är inte säkert. Vi har viss dragningskraft och vi jobbar ju på det, men det är inte alls säkert. Och då kan jag inte heller använda de här annonserna som formulerades någonstans i den tid när alla som vill jobba på riktigt med tv vill vara hos oss. Då måste jag hitta andra sätt.
Och vi är mycket, mycket mer uppsökande. Vi letar mycket mer. Och vi har, om jag tittar på vår utveckling som till exempel våra digitala utvecklare, det är ju en avdelning där engelska ofta är arbetsspråk. Därför att vi rekryterar på ett helt annat sätt. Det är liksom den del som är, har mest mångfald på hela SVT, det är ju de digitala utvecklarna. Och de stannar kortast tid. Men att attrahera talang, det är en allmänt behov. Då är det dags för ett, ska bara dubbelkolla på de här väldigt små klockorna som finns här. Ja, ett slutord från som jag tycker blir mycket passande för en ledare med viss erfarenhet. Varsågod, Göran. Det som beskrivs nu om hur svårt det är att bedöma framtid och hur viktigt det är att man rekryterar människor som ständigt förmår att växa i uppgiften. Mm. Ha det i bakhuvudet när alla de här dyker upp nu som säger att man ska ha ett system, en lösning, en nationell standard, en typ av program. Därför att det är liksom drömmen för det ska bli så effektivt. Jag tror att man också där måste vara öppen för en mångfald av konkurrerande lösningar som tar det hela framåt. Annars så kan det här bli en ganska ruggig utveckling. Jag är stor konsument av SVT ska jag säga också, men ingenting av det som jag konsumerar har nämnts här. Det är öppet arkiv, det rekommenderar jag. Titta särskilt på programmet Så går en dag i Linneryd. Där har ni de som är chefer i offentlig sektor idag. Där är de 7 år på väg till skolan i ett litet samhälle i Småland. Den resan de har gjort har cheferna gjort som snart går i pension i offentlig sektor. Så går en dag i Linneryd. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.